morgon och välkomna till kökets middag. Idag så vill jag bjuda på en riktigt fräsch, härlig och jättesmakrik rätt som går ganska enkelt att laga men som bjuder på mycket smak. Jag ska nämligen göra chicken lab som är en rätt som kommer från norra Thailand och som är så himla god. Och jag sätter igång först med att rosta lite jasminris för det kommer att vara en av nycklarna till den här goda rätten. Okokt jasminris rostar jag här nu som jag kommer mortla och blanda i med den tillagade kycklingen sen för det kommer ge en extra härlig textur. En annan nyckel är ju såklart massor med härliga örter och de ska ju vara så aromatiska, fräscha, supergoda som sen tillsammans med den tredje nyckeln som då är lime och fisksås tillsammans som ger både härlig pigg fräschör och umami. Vitlöken har fått bara steka lite grann så den bara precis blir mjuk och absolut inte brynt. Och sen så i med kycklingfärsen. Och nu ska det här få stå gotta till sig tillsammans på låg medelvärme. För det ska absolut inte ha någon brynt yta utan det ska liksom bara mer bli tillagat. Och sen under tiden så ska jag då ha i lite chili som jag ska då skiva här. Och så ska jag också ha i en massa god schalott. En lök. Och sen så ska det också i lime, fisksås, en liten nypa socker och salladslök. Och det här blir ju mer kan man säga som en varm eller mer ljummen faktiskt sallad som man äter tillsammans med ris. Och det blir otroligt fräscht. Det blir nämligen väldigt mycket smak utan att det överhuvudtaget känns tungt. Nu ska chilin och löken och smaksättarna i här, men de ska faktiskt inte tillagas på spisen utan jag drar av själva pannan och sen så går det här i och då blir det liksom lite mjukt och härligt och gott av själva värmen som finns kvar i pannan. Det här är redan jättegott. Men jag ska också ha i salladslök här i hackad koriander och mynta. Och det här riset som är rostat, det är liksom en lite extra textur. Men reder faktiskt också hela den här rätten som gör så att den liksom håller ihop bättre. Och sen kommer jag servera det här med nykokt ris. Och sen så kommer jag också servera det med lite hackade jordnötter och salladsblad. Jordnötterna går på, salladsbladet kan man antingen äta bredvid eller så kan man lägga lite av den här härligheten i salladsbladet, poppa in i munnen och sen käka riset vid sidan av. Chicken lab, nu är den klar och det här är så underbart gott, lite ljummen men framförallt sprängfylld med smaker, superfräsch mat och jag rekommenderar alla att testa det här och receptet hittar ni på köket.se. In där och laga, hejdå!